I den tidigare uppgiften så bestämde jag k och värdet och m-värdet för de här båda linjerna och nu ska jag skriva vilka funktioner som motsvaras av linjerna. Och Räta linjens funktion brukar skrivas som y är lika med kx plus m så jag skriver linje a och vad är det för rät linje då? jag skriver då y är lika med K-värdet 2. Så då blir det 2x och sen minus 3. Så minus 3 där. Och linje B. Skriver y är lika med k-värdet minus 1x. Och minus 1x, så här brukar man aldrig skriva. Utan man skriver bara x. Så minus x betyder minus 1 gånger x. K-värdet var ju minus 1 för linje B. Och M-värdet för linje B är 2. Så då blir det plus 2. Så där. Där har vi de båda funktionerna som ger de här linjerna.